Så, jag ska ge ett exempel på en ekvation som har lösningen minus 1 och plus 3. Så Jag tänker mig att jag kör nollproduktmetoden baklänges. Så då har jag två stycken parenteser så här. Lika med 0. Och så ska den första parentesen här bli noll när jag sätter in x-värdet minus 1. Så minus 1, då måste det stå plus 1 här. För minus 1 plus 1, då blir det 0. spelar det ingen roll vad som står här. Eller så ska den andra parentesen bli noll när jag stoppar in x-värdet 3. Så 3 minus 3 blir noll. Så, så där ska den parentesen se ut. Så ekvationen ser ut på det sättet. Man kan naturligtvis utveckla den här. Men det blir ju bara böket.